honom slå mig istället. Det gör vi sen. Skolvaktmästaren, han avskydde ungar. Han dök alltid upp som ur luften och sprang med några tigersprång för att byta. Han nöp med näven som en tång runt nacken och lyfte sen tills huvudet skildes från kroppen. En söndag hände något ovanligt i Pajala. Kyrkan blev nämligen fullsatt. Saken var den att Pajalaborna skulle få se sin första livslevande neger. Inte fan var det så hemma.